Jag antar att en del att jag har fått det, att jag har vågat gå min egen väg på något sätt och inte tänka allt för mycket på hur det borde vara eller ska vara eller vad som är bra och dåligt, utan jag har litat på mer och mer i mitt yrkesliv vad jag själv får ut något av och även gå över vissa gränser eller bara lita på det vildsinta, det otämjda och ja, det avvikande på något sätt eller det som är lite annorlunda, och det kommer jag fortsätta med och jobba vidare på ännu mer.